Tjena, tjena. Då är det dags att börja preppa lite grann de här dörrarna här då. En framdörr och en bakdörr. Jag har också en framskärm här. Och de här är ju i blåa. Och min bil är ju blå, så det skulle man ju kunna tro att det var bra. Men det är inte samma blåa färg. Den här färgen som är på de här dörrarna och framskärmen jag har är ju i det som kallas för Midnight Blue, tror jag, på Volvo-språk. Så det är en mörkare blå. Och bilen det ska sitta på är ju en så kallad Atlantic Blue 605 Volvo-färgkod. Så jag tänkte ge mig på att lacka om de här så att det blir rätt blåa färg då. Och då plockar vi av det som man inte ska få färg på. Enklast här då. Backspeglarna är ju redan av på den här dörren. Men dörrsidan här då. Så att här är väl lite tips och tricks kring dörrsidan. Den sitter ju under till här då. Med lite såna här vita clips. Som man helt enkelt, man känner ju här. De här hålen här under till. De är ju stora hål så att det är bara att pilla upp en skruvmejsel och peta dem rakt neråt. Så får man ut dem. Sen sitter det ett clips här, så då tar man loss helt enkelt glaset här på den här dörren. Så här sitter du då och håller i det här clipset, så man måste ta ut glaset. Och vad behöver man mer? Jo, det sitter clips som kommer ut här vid högtalaren, så att högtalargallret sitter ju instucket här i de här hålen och här på de pinnarna som kommer ut. Så man putter helt enkelt högtalargallret framåt. Så hoppar det av. Sen behöver man ta loss lite grann här då för att dörrsidan ska släppa från själva handtaget. Så vi kan ju titta här på hur högtalargallret ser ut på insidan. Så här är ju de som håller klipsen då. Yes. Och ja, tillbaka till det här då med hur man sen får loss själva dörrsidan här då vid handtaget. Och då behöver man ju, enklast det tycker jag, man kanske inte måste det, men att ta bort den här inredningen då. Och den sitter ju på de här tre klipsen som bara är instuckna. Så att jag vet inte, den här, vi tittar på baksidan på inredningen här då, så ser man att det är, där är ju bakändan på dörren. De två är ju riktade åt samma håll. Men sen den längst fram, den är ju vänd åt andra hållet. Så att så jag brukar göra är ju helt enkelt att man pillar ut och drar ut den. Då kommer ju den här pluggen med ut. Drar man lite försiktigt här så man inte rycker upp det här hålet. För det sitter, den sitter ju inborrat med sån här då. Så att man inte gör det här hålet jättestort. Får man ju lite stoppa tillbaks den sen då. Och sen så, då sitter den på de två bakre. Och då böjer man ut här bak lite granna och backar av den från dem. Så får man av den i alla fall ganska lätt. Sen är det ju då själva den här plastbiten här då, inredningsdetaljen som sitter ovanpå dörrsidan. Som man behöver ha loss. Och den sitter ju i med en skruv här då. Så man bara vrider i 90 grader så ploppar den ju ut. Och sen lirkar man upp loss den här då. Den här sitter ju understucken under den här kontrollen till fönstret då. Så lirkar man av den. Och sen lyfter man rakt utåt då i undersidan på dörren och rakt utåt här på sidorna. Så att den hoppar av alla de här plopparna likadant här då. Rakt ut. Medan man i överkant låter den sitta kvar då. Sen när man har fått den att hoppa av så som jag har här nu då, så lyfter man ju rakt uppåt så att den hoppar av. Den är påhängd där uppe liksom. Så yes, så lyfter man lite försiktigt här. Se till att den åker igenom. Och så är man försiktig här. För här har vi ju lite kablar också på baksidan då. Dels det här Markerlight, tror jag det heter på engelska. Dörrlyktan här då. Vi ska se om vi kan hoppa loss den. Ja, behöver nog en skruvmejsel. Och dels är det ute i högtalarkabeln här då. Här sitter det då med
den gulvita kabeln här framåt i bilens riktning och den vita bakåt. Så kanske man ska se till att få på dem i samma ordning igen, om de nu sitter rätt här från början. Men så annars så vänder man väl på stereoljudet eller något sånt där möjligtvis. Eller vänder på att högtalaren går åt fel håll. Så lyfter ut de här öronen lite grann här på den här kontakten. Så. Och då var dörrsidan loss. Kan man ställa undan den. Ställer vi den här borta. Och vi lägger kanske våra delar här också. En annan grej till som jag kan visa här då. Det här hör ju inte riktigt till dörrsidan. Men det är ju en grej till man kanske vill ta av. Det är ju den här rutlisten. Den sitter ju här på utsidan då. På dörren. Och den är ju bara lyfta rakt uppåt. För den sitter ju på stucken. Här då. På den här plåtkanten som är dörren. Så att det är bara att pilla under. Och lyfta rakt uppåt. Här kanske man ser tydligast då. Så kommer den loss. Så. Ja, det var väl det. Det är några plastdelar här. Och man är ju försiktig med detta. För det är ju gamla sköra grejer. Går ju väldigt lätt sönder. Så. Man undviker att spräcka plasten och så. Så slipper man skapa sig ännu mer problem. Så. Här kommer vi väl åt tillräckligt mycket nu. Får maskera rutan här som sticker upp lite granna. Men för att kunna måla insidan också. Så att nu kommer jag inte måla liksom hela dörren kanske. Men här kommer jag måla en bit då. Tillräckligt mycket för att det definitivt sen kommer täckas. Av inredningen och sånt där då. Och ja, här kanske vi får bättra lite grann. Här är det lite rost i dörren. Så vi kanske får fixa till lite grann här innan vi målar. Så ska ju dörren rengöras ordentligt också nu då. Kommer vi åt lite bättre här så. Yes, så ser det ut. Och för de som undrar, det är lite olika. De här plopparna då. Här är ju den som satt i bakkant vid lampan. Här är ju nederkant. Ska du sitta tre stycken sådana här vita. Jag hade ju bara två. Så antagligen har det väl gått sönder någon gång i tiden när någon har grejat här. Och här har vi då i framkant. Är vi högtalaren. Här verkar det saknas en plupp. Men där sitter det ju en plupp i alla fall. Så jag vet inte om det var någon som lossade och trillade ner här kanske. Så att ja. Yes, så ser det ut. Det var det för demonteringen. Så tänkte visa lite snabbt här då. Om man har så här en avklippt kabelhärva som jag har här i dörren. Och man vill hissa sitt fönster upp eller ner. Så kan man ju koppla in massa. Men om man bara vill göra på enklast möjliga sätt. Så är det så att när man har neutralläget på fönsterhissen. Där är ju passagerardörren. Passagerardörren fram, så är det ju så att det, i den här härvan så finns det en blå kabel och en som är gråröd, tror jag den är, eller möjligtvis mörkröd. Och då tar man sitt 12 volts batteri och så kopplar man in på den här då. Och ena hållet blir ju upp då, andra blir ner, så att vi får se. Vi kopplar in här och så ser vi om den åker upp eller ner. Vi får se om jag ser här. Så är det ju viktigt att man inte kortsluter här också nu då. Så det hållet är uppenbarligen uppåt. Vi vänder på tåtarna här då. Så vi jordar på, eller minuspolen på batteriet på den blåa kabeln. Och plus 12 volt på den gråröda. Och då åker vårat fönster neråt. Se här. Vinkla upp lite grann. Så ser man här fönstret åker.
kör vi ner våra fönster. Går lite trögt här. Det kanske inte är så mycket kräm i det här lilla batteriet jag hittade. Ja, det var det för den demonstrationen. Nu vet ni hur ni får upp och ner ett sånt här fönster. Om ni har elhissar i alla fall och en lös dörr. Så, då tänkte jag ta loss låscylindern här i alla fall. Den kommer jag ju behöva byta. Hade jag inte behövt byta den så kanske jag hade fuskat och bara maskerat låscylindern och målat runt den. Om man målar en dörr så här, de ställen det kommer slitas mest på, det är ju där det sitter och skaver, alltså runt handtagen och kanske runt låscylindern, men framförallt runt handtaget. Så att målar man med sådana här enkomponentsfärm som jag kanske har planerat i alla fall, så kommer man sannolikt få räkna med att bättringsmåla där om det inte ska se sådär tattigt ut som att det är färgen är bortskavd. Men i och med att dessa dörrarna är blåa redan från början kanske det inte kommer synas jättemycket, jättetydligt i alla fall med, om det skaver igenom. Men låscylindern kommer jag hur som helst behöva plocka från min andra dörr så att jag har matchande låscylindrar. Och de här låscylindrarna som sitter i den här dörren har jag väl inga nycklar till alls. Så att låscylindern behöver jag plocka bort. Och om jag inte är fel ute så är det de här två skruvarna man plockar. Så kommer det komma en stor bricka där på insidan som håller låscylindern. Och de här övre är väl för att lossa handtaget. Och vi kanske kan försöka ge oss på att lossa handtaget när vi ändå håller på här. Och så kan vi måla lite bättre där bakom. Så att här uppe sitter det då en stjärna och sen är det en bult och här sitter det två torkskruvar för mig då. Kanske ser lite annorlunda ut på andra årsmodeller, men vi testar att ta oss där i alla fall. Och sen är det ju in och pilla inne i dörren här då. Här sitter det någon plastskena, ja, det är väl den som kanske fönstret går i. Och bakom den här då så känner man ju låset och så då. Så att det är väl inte så mycket att lyckas filma där i kanske. Utan jag får väl försöka göra detta och visa vad jag får ut för något sen. Så, ett litet tips här till då. Den här plastskenan som sitter här innanför har jag nu flyttat fram så jag ska komma åt lite bättre. Och den sitter med tre stycken Torx 25-or. En här uppe då, som håller den i, se om jag får tillbaka den här, i framkant här. Och sen här under själva låsmekanismen sitter det två stycken torkskruvar också. Och den håller dem då, vi får se här om vi kan peta fram det här lite granna. Jag håller den där i bakkant. Och min satt ganska bastant på plats här. Man vill inte rycka för mycket i de här plastgrejerna heller då. Men jag flyttade på den här insideplasten här. Så jag kom åt här och så drog den ner, rakt neråt. Så lossade den i alla fall. Och jag tänker väl bara putta fram den lite grann så här. Så vi kommer åt här. Se om vi kan se lite grann här nu då. Här har vi ju själva låset då. Så, då har vi fått bort den här mackapären. Och den satt ju så då, nu har jag satt i skruvarna här igen, men så inte tappa bort dem. Men den satt ju så i dörren då. Så att det var bara att ta ett stadigt tag om den och dra den framåt. Så hoppade den ut. Så nu sitter ju själva låset här då. Och här ser vi då den här stången som går från låset där uppe till själva låsmekanismen här nere då. Så att den här måste man ju få loss då om man ska få ut låset. Så att jag kommer väl sikta på den där nere och försöka få ut stången ur det svarta hållaren där. Så ser vi om vi kan sen lirka ut låset. Så, då var det tomt i hålet här. Lirkat och fixat lite. Den här bygeln satt ju där inne också. Den behöver man få loss. Och ska vi se här. Så det satt ju ungefär så här då. Se om man kan se lite tydligare. Det är en sån hake då. Som går att trä ur den här om man har den vågrätt så här då.
den här nedändan var det ju innan som satt i den svarta. Och den var ju bara dra framåt i bilens riktning då, eller fram dörr, ut med dörrsidan. Så poppar den ju loss, för den sitter ju iklämd. Den svarta är ju en sån klämma då som bara sitter så. Så att man kan ju hjälpa den att gå isär lite grann kanske. Vi får se om vi kan se den svarta där nere igen då. Där bakom är ju den. Pinnen går ju liksom rakt igenom den här svarta. Den här ska sitta så att den här pinnen går ner och så in i den svarta. Och det betyder ju då att den här måste sitta nedstucken på det här sättet. Och gå ner till den svarta. Ja, den här vita är ju plast, så var lite försiktig när ni lirkar här då. Trillade ut lite såna här. Känns som någon slags packningsmaterial som satt runt kolven här då. För att det inte ska läcka in vatten antagligen i dörren. Det var det som fanns i dörren när vi plockade isär det. Nu är låskolven ute i alla fall. Så det känns ju bra det. Då är det ju bara stoppa i den andra låskolven sen när dörren är målad och klar. Då är det påbörjat här då, demontering av bakdörren. Likadant på denna, i princip samma klips. Tre klips i botten. Ta av högtalargallret, för här sitter de här plupparna som behöver komma ut. Och det här lampglaset i bakänden. Så kan man lyfta ut i bakänden. Och ja, så får man ju ta av här också då. Vri på den 90 grader så. Så kan man lirka ut den sen då. Nu gjorde jag det med, utan att ta loss den här inredningen här då denna gången. Men jag vet inte, det går ju. Men det är ju väldigt stor risk att man bryter av den här plasten då kanske. Så att rekommenderar väl snarare att ta bort den här först då. Och sen lossa på den här plasten. Så kan man hänga av det här sen. Så, då var det väl lite kablar här också då. Här har vi ju en kontakt då som man bara lyfter lite grann på de flärparna, så hoppar den av. Och så är det ju högtalarkontakten. Och här sitter det då med den vita kabeln överst och den gula underst. Så att vi hänger väl loss dem. Så. Vi ser om vi får tag i en skruvmejsel här. Hjälpa till och bända lite så nätt här på dessa så de inte går av. Ja, jag behöver nog båda händerna till det här så. Så, då har jag lossat en bult som satt där uppe. Först tog jag loss den här. Det är en Torx 25 då. Så tog bort den här vita kåpan. Så man kommer åt den. Det är ju främre skruven på handtaget. Sen tog jag ju bort de här då. Bulten och stjärnskruven. Då är ju handtaget loss. Så att nu är det loss i både fram- och bakändan. Men nu sitter ju då själva den här pinnen här som går ner då från där man drar i handtaget. Sitter ju där uppe då. Och så går den ju ner och så drar den i själva låsmekanismen här då. Så att den här behöver man ju haka loss nu då för att få loss handtaget. Och då känns det väl som att där är enklaste sättet att få loss den. Det är ju enklare att filma in här med mobilen faktiskt än att känna eller se någonting samtidigt med fingrarna här. Så att vi får se om vi får loss det, eller så får det hänga så där bara löst. Då var vi ute och rengjorde den här dörren, bakdörren lite grann då. Nu har jag tagit loss den här listen som tänkte tipsa lite grann om. Det kanske inte är så jätteroligt att se i efterhand så här, men för det här behöver man båda händerna till. Den här listen, precis som den på framdörren, är bara lyfta rakt upp. Rakt upp, så man drar ord. Så man tar en sån här liten och en stor skruvmejsel. Och så tar man den lilla och så hjälper man den stora in och så lyfter man lite grann. Här framme, i framända på dörren, är det inga problem. Det är bara lyfta, lyfta, lyfta. Sen kommer man hit bak till det så kallade tjuvfönstret. Den lilla rutan. Här sitter ju gummilisten ihop med den listerna som går upp så då.
Och det är väl ett tecken på att man inte ska ha med sig den här upp, utan här istället då får man försöka putta den här listen som går ovanpå den här. Får man försöka putta in den samtidigt som man lyfter. Och då får man ju med, då till slut får man upp den här. Det är lite trångt där. Då får man upp den och då sitter den listen kvar där på rutan. Till skillnad från den på den stora rutan då som följer med listen här då. Och då har man fått loss den. Och få tillbaks den blir ett senare problem. Men så ska vi ta den här nere också då. På framdörren så var det ju så att man kom åt vissa på baksidan. Men det var inte så lätt att göra något åt det. Utan det var helt enkelt att bända lite försiktigt och hoppas på det bästa att de här plastklipsen inte ska gå sönder då. Så jag tänker väl göra likadant här. Bända lite granna. Sticka in här försiktigt då och så sticka den långa skruvmejseln så långt in som möjligt och så lyfta ut den, utan få pressen så långt in som möjligt där klipset sitter. Så får vi väl loss dem också. Så har vi loss allting vi behöver ha här. Får vi slipa lite grann också. Det finns lite rostfläckar även på den här dörren. Där igen till exempel. Men det finns lite skrymslen och vrån också. Så att få slipa lite granna och så. Och bye bye.